Vilken är funktionen om k-värdet är 4 och m-värdet är 1? Räta linjens ekvation går att skriva som y är lika med kx plus m. Så k-värdet skriver vi före x-värdet och så skriver vi m-värdet löst efteråt. Så svar, funktionen blir då y är lika med, och så byter vi ut det här k-et med en 4 så att det blir 4x. Och m-värdet 1, då sätter vi plus 1 där. Så där blir funktionen.